Idag firar vi 17:e söndagen efter trefaldighet med temat Rik inför Gud. I evangeliet får vi höra Jesus uppmaning om att samla skatter i himmelen. Han vet dock hur svårt det är och att vi i likhet med israeliterna i öknen kommer att bygga oss guldkalvar. Vi är benägna att tro att där vårt hjärta är, där är också vår skatt. Men Jesus säger tvärtom, där vår skatt är, där kommer också vårt hjärta att vara. Det vill säga att även den lilla saken du har lagt i himmelen, om du betraktar det som en skatt, då vet du att ditt hjärta är hos Gud, hos den älskande Jesus. Tack, Herre, för din nåd. Låt oss bedja. Å Gud, du ensam är vårt hopp och vår styrka. Ge oss nåd att göra din vilja, så att vi kan tjäna dig i tanke, ord och handling. Genom din Son Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Upplyft så era hjärtan inför Gud och hör det heliga evangeliet om Kristus Jesus enligt Sanktus Matteus. Jesus sade, samla inte skatter här på jorden där mal och mask förstör och tjuvar bryter sig in och stjäl. Samla skatter i himmelen där varken mal eller mask förstör och inga tjuvar bryter sig in och stjäl. Ty där din skatt är, där kommer också ditt hjärta att vara. Kroppens lampa är ögat. Om ditt öga är ogrumlat får hela din kropp ljus. Men om ditt öga är fördärvat blir det mörkt i hela din kropp. Om nu ljuset inom dig är mörker, hur djupt blir då inte mörkret? Ingen kan tjäna två herrar. Antingen kommer han att hata den ene och älska den andra, eller att hålla fast vid den ene och inte bry sig om den andra. Ni kan inte tjäna både Gud och mammon. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Fader vår som är i himmelen, helgat vare ditt namn. Tillkomme ditt rike, ske din vilja, så som i himmelen, så och på jorden. Vår dagliga bröd giv oss idag, och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta, dem oss skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo, ty riket är ditt, och makten och härligheten, i evighet. Amen. Böj så era hjärtan inför Gud och ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låte sitt ansikte lysa över er och var er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och giv er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.